Hörrni chatten, vi ska testa en ny challenge. Vi ska lande ett Starkplan eller ett Quinjet och vi ska leka Stormtrooper, hörrni. Star Wars har tagit över Fortnite nu. Så let's go. Vi ska springa runt med laserbössor och skjuta. Får vi se hur det går. Follow your trail and I'm losing your mind and I'm losing your head. Fem minuter och 32 sekunder på oss innan Galacticus kommer. Och det gjorde vi holding one, hörni. Det gjorde vi holding one. Ska vi ta över det här åt Darth Vader och Imperial. Let's go. Vi åker med vårt Tony Stark. Våran Tony Stark buss. Ska vi se, då kör vi. Bara fiskar. Vi skulle kunna köra det sen, hörrni. Bara fiska. Så för ni som är sugna på att vara med då, så kan vi göra det. Nu kör vi chatten. 1, 2, ej. Går vi in för landning här. Ska vi ta de här fina bössorna nu, hörrni. Ja, precis. Bara fiska loot, ja. Nu, ni. Nu kör vi. Stormtrooper edition. Here we go. Då ska vi se. I'm up for it. Det låter bra det, hörrni. Vi kan köra det. Vi kan köra det sen. När jag gjort den här challengen. Ajajajajaj. Alltså, det här är ingen bra landning, alltså. Det här är ingen bra landning. Alltså ett skott till och jag är nere. Det måste ju vara fler robotar alltså. Eller hur? Det kommer det ju Thor också, hörrni. Där nere igen. Men jag har 3 bulor kvar. 23 bulor kvar. Så där är jag och lunchlåda. Finns det någon robot kvar? Hörrni, jag får bara använda laserbössor nu alltså. Jag får bara använda laserbössor. Finns det någon? Hörrni, finns det någon? Nej, alla är nere, hörrni. Alla är nere. De tog min armé från mig. Aja, aja. Men hörrni, vi är alone. Vi är stormtrooper. Vi kan survive det här. Det är lugnt. Vi har varit med om värre saker förr. Nu kör vi. Måste vi samla lite material här också. Snyggt. Vi tog Thor i alla fall, hörrni. Har vi där då? Groot. Så där ja. Nu ni. Nu blir kejsaren glad på oss här. Kejsaren blir görglad på oss här. Jag har mer minis, hörrni. Det här är ju perfekt. Venom-grejen också. Vi ska köra med våra bössor. Vi ska köra med våran bössa. Hörrni, vi är inne i zon också. Det här är ju perfekt. Mer material behöver vi också nu. Kom igen. Vad tror ni, chatten? Vad tror ni? Då ska vi se... Jajamän. Boomer, vi kör. Åh! Oh!
Vi, oj, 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 chatten, oj, oj, oj. Ska vi se, oh. Eller vi har ju en minis faktiskt, vi kan ju ta en sån först. Kör Star Wars, Boomer. Kör Star Wars. Star Wars Challenge. Det är ni, chatten. Det är ni. Behöver en bättre bössa, hörrni. Behöver uppgradera. Där, hörrni, har det lite mer skott också. Det är perfekt. Tre pers. Det lät som att det var en robot här någonstans. Stämmer det? Det är lugnt. Laddar om alla bussar här, hörrni. Så där, hörrni. Så ja. Woho! Det här går ju bra. Star Wars, here we go. Material och grejer. Hörrni, jag tänker så här, vi uppgraderar den här bössan om vi kan. Titt. Titt, hörrni. Darth Vader, hörrni. Darth Vader. Ska vi se. Let's go, let's go. Och lunchlåda till, perfekt. Har ni andra idéer på galna challenge? Kommentera gärna om det är något ni skulle vilja se här på kanalen som vi testar. Ja, vi testar alla olika galna challenge som det går. Okej, hörni, vi måste ha en uppgraderingsgrej nu. Where is it? Måste ju vara där uppe. Det måste ju vara en uppgradering här uppe. Hörrni, vi får lämna zonen, får vi göra. Gå lite utanför the comfort zone, så att säga. Jag älskar att det är typ AR-skott, men det är, de skjuter som att det är en... Skjuter precis som att det är laserskott, alltså. Hagelbrakare, tackar, tackar, tack och bock. Men hörni, det är ingen. Jaha, det är utanför, törsk. Hörni, vi måste in i zon igen. Vi måste in i zon igen, kan inte ta damage här inte. Ja, gott. Gott, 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 nu kör vi. Nu kör vi chatten. Nu kör vi. Ingen uppgradering bänk heller, hörni. Frågan, är det Misty då som är närmast? Känns som att det borde vara en bänk här, men... Törsk. Törsk. Hörni, vi får klara oss på våra blåa bössor, får vi göra. Det har ju gått hittills. Nu kör vi. Vi kör mot Misty. Det är bra val. Bra val. Frågan är, finns det någonting? Nu ska vi se. 13 dagar tills jag fyller. Gud vad gott. Grattis, grattis i förskott, Vilma. Grattis i förskott. Fattar inte vad du gör för challenge. Jag får bara använda laserbössor, Boomer. Bara laserbössor. Den här. Och sen får jag använda healing då, såklart. Vi kör Star Wars Challenge. Med laserbössorna. Det är ju verkligen som stormtroopers här. Let's go bara. Oj då. Hörrni, nu slösa ett skott här. Det var inte bra. Det var inte bra. Nu ska vi upp och åka skidor här också. Det är ju perfekt. Det är perfekt. Åh. Hörrni, jag hör ett... Hör ni också det, eller? Hör ni, det är ett coin här. I tvn. Hör ni, i tvn gömde det sig ett coin. För er som inte har tagit det, då vet ni det nu. Och hoppetossar. Perfekt.
Är det här det party? Nej. Är det här det party? Nej. Nu ska vi se. Nu ska vi se. Splashes. Nu ska vi se, vi kör. Kom igen då. Let's go, let's go. Ja, oh, men exakt, boomer, exakt, exakt. Nu ska vi se. Ajajajajajajaj, hörni. Måste ju vara här borta. Vi springer här. Över hav och land. Hörni, diskotek kanske har en sån här grejer. Hörni, vi springer bort till Black Panther, han kanske har någonting till oss. Så vi kan uppgradera. Gott att se att vi har 300 skott i allting. Oh nice, ännu mer skott. Det är bra att ha. Men vad svårt det ska vara att hitta. Sjukt svårt det ska vara att hitta sån här uppgraderingsgrej. En nere. Två nere. Ohohoho! Hörrni, Imperiet slår tillbaka. Det kan man verkligen säga. Flyt. Nu kör vi, nu kör vi. Ajajaj, det följde bort alltså. Hörrni, vart kan vi uppgradera då? Jag kommer inte ihåg det här alltså. Måste ju vara här borta. Vi springer in här. En lunchlåda, tack. En till lunchlåda, perfekt. Nu ska vi se. Inget här, nej, nej, nej. Så där är jag, chatten. Så där är jag. Flyt. Minis också grejer, perfekt. Alltså vad händer? Vad händer? Golden challenge hör ni. Stormtrooper. Bara kommer, kickar in, bara kör. Mycket skott har vi, men vi har ingenting som vi behöver ha. Vi behöver ha en så vi kan uppgradera. En upgrade bench. Vart är den? Är den inte här uppe, va? Törsk. Jag vet att jag kunde hugga den där egentligen, men mer skott. Hörrni, vi får springa. Vi får springa bort här från den här stormen. Försöker få en uppgraderingsbänk. Gott, mer minis, perfekt. Där hörrni, en använder rift också. Gud, alltså vad sjukt att vi träffade där. Vi kör. Nu ska vi se. Kom igen. Where is the upgrade bench, hörrni? Jag har letat hela... Nej! No! Lunchlådor. Perfect. Alltså, det måste ju finnas en uppgraderingsbänk här någonstans. Det är så typiskt. När man väl... Kanske här då, vi får se. Någonstans här måste det vara. Här då. Uppe. Nej. Ah, ja. Hörrni, vi går in i diskoteket då. Får vi se. Nu kör vi.
Kom igen. Så där ja. Så där ja, hörni. Dr. Doom. Det är en Big Shield här nu bara, hörni. Hade jag, var det slurp? Slurps där nå? Nej. Men det är party här nere. Det var någon där inne i alla fall. Hörni, vi tar huset. Vi tar huset. Iron Man är det, hörni. Kör vi. En liten bättre bössa, det var något alltså. Hörni, vi tar säkra före osäkra. Aj. Sjukt att vi träffade den ens. Åh, så där ja. Snyggt. Vackert. Hörrni, vi tar ju skada här också. Det här är inte bra. Lunchlåda, hörrni. Bra ha. Bra ha. Jag kan inte bygga idag. Vad blir det? Laddar om. Fyra kvar, hörni. Fyra kvar. Vi får kvar där uppe alla dagar i veckan, hörni. Alla dagar i veckan. Det är folk där uppe. Aj. Hörni, det här är en ren chansning alltså. Vi ska preppa det här huset alltså. Nu ska vi se, tre kvar. Då vet vi, en är där och en är där borta. Aj, hörni, det är långt i zonen alltså. Där ja. Hörni, en kvar. Vilket aim hörni då. Så vi kan lugnt och samsatt bygga.
Alltså, jag kan inte bygga. Vad händer? Så där ja, hörni, det gick. Vi gjorde det hörni. Vi tog över mappen till Darth Vader och The Imperials med våran laserbössa. Hörni, det gick. Tack så jättemycket chatten, tack så jättemycket. Hörni, kommentera gärna, vad tyckte ni om den här challengen? Var den rolig? Var den häftig? Är det någonting ni skulle kunna testa? Och som sagt, har ni några andra galna idéer på challenge, glöm inte då att kommentera dem här nere. Och sen så får vi se om de kommer upp här på kanalen. Men hörni, tusen tack för att ni har kikat. Och hörni, vi ses i nästa video. Ha det gott, hej!